Det roligaste man kan göra och gå på Nils Holgerssons, för att här är man alltid tillsammans och vi gör alltid utflykter och studiebesök, och det är inte bara att vi är inte hela tiden bara i lokalen, utan vi är överallt och ingenstans typ. Här är man mer tillsammans, alltså här är man mer, man går liksom inte, den här är lite mindre så, den jag går ju, man behöver liksom inte hela tiden gå till de större lokalerna, utan man har lokalerna där liksom. Allt. Alla är trevliga. Och sen också tycker jag lärarna är jätteroliga. Jag hoppas på att kanske få jobb på Ullared eller i Norge på någon butik där. På Rema 1000 eller Kivik eller... Oops. Ja, jag rekommenderar andra att gå, för här är trevlig miljö och trevlig lärare och elever.